哇哇哇哇！哇！好！哇！Fan vad snygg! Gick ni runt skiten eller? Jag gick runt ja. Tänk vad fan är det så smäller i dörrarna? Jag ser det. Det är skönt, det här är så. Ah, fan vad underbart. Det är ju lite så här gränsfall. Ja, det är lite för. Det är lite gränsfall. Var det din väska eller? Alltså du pajar ju allting. Kolla, du pajar allting. Du hade varit snygg. Eller fyll upp en gara. Jag ska ta mina skidor. Vart var du då? Jag skiter det. Jag ska åka hem. Jag ska inte ens vara med dig idag. Fan att jag inte fick med det! Vadå? Att du la mig vilja? Det där är obehagligt! Hur fan ska du göra nu då? Ska jag komma ner till dig? Ja, jag tror det. Ja. Vart är andra stan? Andra stan där uppe, kolla där. Åh, där är jag kugg. Det här är sämre. Det här är riktigt uselt. Aj. Ah! Ja. En poka, ljuset. Så där ja. Big fail. Pool. I pull you up. Hepp, skit det. I up your pool. Fuck off. Är det den där? Rulla ner. Hägglund, när du ser på det här. Jag kommer inte se det. Vad jävla slöa kuk. Titta på dig själv då. Titta på dig själv. De kollar på hon. Jag ser bara in i backen och det är dabba. Nej. Du ser ju Anna. Vart den ser. Såg du ungen med tuppkamshjälmen? Ja. Fan vad fett. Sån skulle jag ha haft. Han var fet. Fet.
Kolla här då. Håller han på med? Ja, vad ska jag göra med? Brute. Det gick bra. Aha! Nej. Kul, tack. Ljuset. Så där, ja. Ljuset. Så där, ja. Ljuset. Så där, ja.